SVT, Jarovski, Film i Väst och Viaplay. Vi får en återblick från tidigare avsnitt. Gustav köper in sig i restaurang Oskarshov för de pengar han fått för sin del i DK. Men det visar sig att han blir lurad av ägaren Ingeborg Strömvall och kronofogden knackar på och meddelar att restaurangen är satt i konkurs. Peter får kännedom om att flera kockar i DKs kök sökt sig om efter andra jobb. Något han påtalar för köksmästare Backe. Men Backe tar illa vid sig och ser det som att Kalle gått bakom ryggen på honom och är den som pratat med Peter. Vem har sagt det? Den nya delägaren i DK, danskan Henriette Winter, får det hett om öronen när Ester lyckas söka upp en halvsyster till danskan. Det visar sig att de två har vissa ekonomiska disputer. På så vis får Peter Henriette att dra sig ur. Skål! Skål! Att du och jag ska köpa Henriettes del själva. Hur får vi råd? Vi belånar restaurangen. De italienska diskarna som Ragnarsson tagit in på DK får hjälp av Maggan som facklig representant. Hon påtalar för Peter att om han inte tar tag i saken kommer hon att gå vidare till sina fackliga kollegor. När Ragnarsson får veta att Angelo skvallrat råkar Angelo ut för en liten olycka på vägen hem från arbetet. Gustav inser att han blivit grundlurad på alla sina pengar som han investerat i Oskarshov. Det sista vi såg av Gustav i förra avsnittet var när han stod på Västerbron mitt i natten och stirrade ner i vattnet under bron, 25 meter ner. Kontoret på Oskarshov, mörkt och öde. Det är telefonen som står på Bojans skrivbord som ringer. Matsalen är tom. Bord och stolar i mörkt trä står prydligt på sina platser. Genom spröjsade fönster flödar dagsljuset in. Det är Astrid som ringer till Oskarshov. Hon står vid ett fönster som är täckta med vita, skira gardiner. Hon snurrar telefonsladden mellan fingrarna och tittar tomt framför sig. Hon lägger på luren och går ut i hallen där hon tar sin handväska och pälskappa från en krok och går ut. Hon går till Oskarshov. Ovanför entrédörren hänger en skylt i järn med en röd sköld på. Astrid går fram och känner på entrédörren som är låst. Där sitter en lapp med texten "Beslut om kvarstad". Nu börjar vignetten. En serie skapad av Ulf Kvensler, Malin Evander och Johan Rosenlind. Vi ser snabba klipp i både svartvitt och färg från olika tidsperioder i Stockholms historia. Människor som firar slutet av andra världskriget på Kungsgatan i Stockholm. Papper som slängs ut från fönstren och regnar ner likt konfetti över en stor folksamling. Vi ser staden ta form med olika byggnadsprojekt. Slussen och Vällingby byggs upp. En neonskylt sätts upp utanför Pallas konditori. Statsminister Tage Erlander gästar programmet Hylands hörna. Vi ser olika bilder från det svenska folkhemmet. Det här är Vår tid är nu. Avsnitt 14. Surprise de Nina. Det är morgon och Nina och Kalle ligger tätt intill varandra i sin säng. Nina drar sin hand genom Kalles hår. Snart kommer vi inte kunna ligga så här och lata oss på morgonen. En viss person kommer vakna och skrika. Kalle reser sig halvt över Nina. Jag längtar till dess. Det säger du nu. Kalle lägger händerna på Ninas nakna mage. Minns inte att det var så med Björn? Kanske är för att du inte behövde mata honom. Kristina ville ha mat varannan timme hela natten. Kalle ser på Nina och ler. Hör du? Va? Hör du, den säger något. Han lägger örat mot magen. Vad säger den? Den säger kurkur. Han kysser Ninas mage och kliver upp ur sängen. Han har på sig vitt linne och vita kalsonger och över drar han på sig en rödgrön morgonrock och går ut i köket där han knäcker ägg i en porslinsskål. Nina ligger kvar i sängen med händerna på magen och ler. Helga Levander sitter hemma i sitt vardagsrum och stickar. På soffbordet ligger en babysocka. Hembiträdet släpper in Peter och Ester. Men god dag. God dag. Är inte ni lite tidiga? Ja, vi har lite nyheter.
Helga snurper på munnen. Och vad är det? Hon säljer tillbaka sin del. Helga skiner upp. Är det sant? Nej, men det är ju inte... Nej, men det här är ju helt fantastiskt! Vi förflyttar oss till restaurang DK. Maggan går in i ett mindre rum med hyllor där glas och porslin står. Det är nästan tomt i hyllorna. Maggan går genom köket och bort i diskrummet. Där står drivor av smutsiga tallrikar och karotter. En ensam ung man i vita kökskläder står och diskar. Vi får hjälpa lite snabbare här. Vi har nästan slut på glas. Jag jobbar på så fort jag kan. Och var är alla andra? De tar trast. Det är bara jag. Maggan ser frågande på mannen och går sedan ut i köket. På sitt kontor sitter köksmästaren och lyssnar på radion. Håll i nu, Jämberg. Håll i det här nu. Ja, vad vill du? Var är alla diskare? Ja, det undrar jag också. Här är de inte i alla fall. Nu förstår inte. Nej, men fröken får betala med källarmästaren. Vi åker skidor här. Han är inte här. Sen fröken la sin stora näsa i blöt så har alla diskarna försvunnit. Jag är ju för fan varit tvungen att sätta in en av mina kökspojkar för att det skulle hända någonting här överhuvudtaget. Vi löste ju konflikten. Diskarna var ju nöjda. Ibland är ni i facket bra naiva. Sådana som Kurt Ragnarsson släpper aldrig greppet. Han flyttar bara sitt utbud någon annanstans. Stickan vänder sig bort och skruvar upp volymen på radion. Öka nu, Jernberg. Öka det här. Öka. Maggan går. Ja! Och därmed så skulle saken vara ja! Klar. Jernberg tog guld! Peter, Ester, Helga och Nina är på övervåningen. Nej, inte direkt, men hon insåg väl att hon inte var välkommen. Det enda problemet är att hon vill få affären klar innan helgen. Hur ska vi få fram de pengarna? Ja, banken beviljar oss bara lån för värderingen av Gustavs del. Och Henriette betalar ju som du vet en bra bit över det. Det är för kort varsel. Hur ska vi få till det? Ja, jag och Ester har tittat lite på det. Så vi skulle kunna få fram pengar själva, om det behövs. Nina ser på Helga. Och det här är du redan med på, mamma? Nej, naturligtvis så vill jag helst att vi delar på Henriettes del. Men nu har vi chans att bli av med henne. Kalle har gjort mer för den här restaurangen än vad hon där någonsin har gjort. Vi måste få minst lika stor möjlighet att köpa Henriettes del. Ja, det har ni. Om ni får fram pengar innan helgen. Det är jag och Peter som har fått det här till stånd. Vad har du gjort? Samarbetat med Henriette mot din egen familj? Fått det här till stånd? Vad menar du med det? Ester vänder bort blicken. Det hon menar det är att det är vi som har påverkat Henriette så att hon har blivit avskräckt. Vi och mamma. Det kan man knappast säga om dig, eller hur? Det är något väldigt konstigt med det här. Nina, snälla. Nej, jag vill höra det här från Henriette själv. Vi har ont om tid, Nina. Peter och Ester lämnar DK. Hur gör vi om Henriette säger att det inte finns någon tidspress? Jag vet inte. Men gör hon inte. Hon förstår ju att hela uppgörelsen går i stöpet om hon inte håller tyst. Ja, jag hoppas att du har rätt. Men Nina kan ju ändå inte få fram några pengar så. Ja, man vet aldrig med henne. Hur skulle hon kunna få det? Hon fick ju inte kronan och skilde sig. Ja, men det var ju hennes eget val. Är allting ordnat i Köpenhamn? Ja, Mads håller på att jobba på en förlikning som kommer göra alla parter nöjda. Vissa mer än andra. Ester ler menande mot Peter och kysser honom på munnen. Hej då. De skiljs åt. En blå spårvagn med numret 7 rullar längs en gata mot Djurgården. Nina kommer in på Nya teatern. Hon möter en kvinna i entrén och frågar efter vägen och blir visad en trappa upp. Nina kommer ut på en av balkongerna på teatern. Röda stolar i sammet. Där sitter Henriette med en manlig inspicient. Nina, vad gör du här? Frågar Henriette. Peter säger att du ska sälja. Stämmer det verkligen? Henriette vänder sig till mannen bredvid och ber om en minut. Sen reser hon sig upp och säger, ja, det stämmer. Ja, det stämmer. Varför har du inte sagt något? Jag hade tänkt att kontakta dig, men du hann före, svarar Henriette. Varför ändrar du dig nu? För att det har visat sig vara dåligt för mina andra affärer, förklarar Henriette. Trodde inte att du skulle ge upp så lätt. Henriette säger, nej, men jag behövs här på teatern och allt bråk med din familj tog för mycket tid. Det är inte något annat som har hänt. Nina ser på Henriette med allvarsam blick. Inspicienten kommer fram. Är ni klara? Ja. Har Peter med det här att göra? Henriette ser på Nina med något sorgsen blick och säger, ta hand om dig själv. Nina backar några steg och skakar hand med Henriette innan hon vänder och går. Nina är märkbart besviken.
På scenen står en grupp skådespelare och repeterar. Stickan har lagat mat i Helgas kök. Han strör ost över en ihopvikt krepp som han ger till Helga. Så, krepp alla Helga. Varsågod. Nämen, det var inte igår. Nej, jag tyckte att det var på tiden. Du vet att det var den här kreppen som gjorde att du blev köksmästare, va? Nej, visst inte. Jodå. Johan, han hade bespetsat sig på Hermann Richter. Men så serverade du mig det här och då sa jag att den här mannen, han har allt vi kan önska oss av en köksmästare. Och så blev det. Ja, det är ju roligt att någon fortfarande kan uppskatta ens kunnande. Vad menar du med det? Du tror att du känner en människa. Att du kan lita på någon. Men så fort du vänder ryggen till så kommer kniven fram. Vad pratar du om? Det är myteri i köket. Va? Det är den där jäveln. Astrid står plötsligt i dörröppningen. Men Astrid... Men hur är det fan? Förlåt om jag stör. Nej, naturligtvis inte. Kom in. Ja, vi kan ju tala oss vid lite senare. Ja. Ursäkta. Stickan går. Vad är det som har hänt? Gustav, han är försvunnen. Jag har sett det. Nina och Kalle är i kökspersonalens omklädningsrum. Hur ska du kunna få upp så mycket pengar innan helgen? Det är synd att du är gift med en fattig kock. Du, jag har aldrig någonsin ångrat att jag gift mig med en fattig kock. De håller om varandra så att näsorna möts. Jag behöver inte vara delägare. Allt jag vill och kan är att laga mat. Ja, och just därför så måste du få vara med och bestämma. Utan min mat så hade DK inte ens funnits på kartan. Jag önskar jag kunde hjälpa till. Det kommer ordna sig. Nina tar sin handväska från en stol. Vi ses sen. Hon kysser Kalle på munnen och går. Helga sitter vid sitt köksbord med Astrid. Begäran om kvarstad, stod det verkligen det? Ja. Och dörren var igenbommad. Och du har varken hört från Gustav eller den där Strömball? Jag vet inte vad jag ska leta. Han kan ju vara var som helst. Jag är rädd att han har gjort sig illa. Men Astrid, nu får vi inte tro det värsta. Han investerade alla våra pengar, Oskar, så... Alla pengar. Vi är ruinerade. Helga ser på Astrid med uppgiven blick. Tårarna rinner ner för Astrids kinder. Det är kväll och mörkret har lagt sig. Maggan går med beslutsamma steg mot en lagerbyggnad som italienarna bor i. Hon går in och går upp för trappan till vinden. På en madrass på golvet halvligger Angelo. Han har ett jack över näsbenet och på ena kindbenet. Angelo? Vad har hänt? Maggan sätter sig ner på madrassen. Vad gör du här? Men det här måste ses över. Angelo ryggar undan när Maggan försöker röra vid hans kind. Jag klarar mig. Maggan ser oroat på Angelo som är märkbart obekväm i situationen. Kom. Maggan reser sig. Kom. Vart kom? Du kan inte stanna här. Angelo vänder bort blicken. Helga sitter i en tygklädd karmstol på Peters kontor. Förstår. Peter står vid sitt skrivbord och talar i telefon. Ja, adjö. Vad sa de? Han lämnade stationen igår kväll och sa att han skulle hem. Tänk om det är som Astrid tror. Tänk om han har skadat sig. Han är nog bara tagit glas någonstans, mamma. Ja, det är annorlunda den här gången. Jag vet att du är arg på honom, men han är trots allt din bror. Ja, han har själv försatt sig i den här situationen. Förlåt, men jag har lite svårt att tycka synd om honom. Helga har sorg i blicken. Plötsligt kniper hon ihop ögonen och ser ut att ha ont. Hur är det, mamma? Peter rusar fram och sätter sig på huk framför Helga. Tabletterna. Peter letar fram Helgas medicin ur hennes handväska. Ska jag kalla på doktor Boman? Nej, tabletterna hjälper. Helga håller ena handen för hjärtat och håller fram andra handen för att ta emot tabletterna. Peter ger henne en tablett som hon sväljer. Jag ska hitta Gustav, mamma. Jag lovar. Helga lutar sig framåt, fortfarande med ena handen för bröstet. Peter smeker hennes kind. Bättre? Ja. Peter öppnar dörren och ropar ut i köket. Kalle?
Ja? Vill du vara snäll och hjälpa mamma upp till sig? Kalle kommer klädd i sina vita kockkläder. Maggan plåstrar om Angelo hemma hos sig. Bra. Hon tvättar såren i Angelos ansikte försiktigt med en bomullstuss. Angelo ser lite nervös ut. Vilka var det som gjorde det här? Var det Ragnarssons gäng, eller? Angelo skakar sakta på huvudet. Ja, vi måste gå till polisen i alla fall. Nej, någon har polis. Jo, vi måste stoppa... Inte polis. Maggan ser Angelo djupt i ögonen. Han ser allvarlig ut och vänder bort blicken. Ja, vi får hitta ett nytt jobb till dig i alla fall. Maggan reser sig för att hjälpa Angelo att lägga sig i sängen. Du får vila. Kom. Angelo lägger sig ner på sängen. Går det bra? Uno kommer hem och ställer sig i dörröppningen. Hej! Det här är Uno, min son. Angelo jobbar på DK. Du, vi kan prata lite i köket. Maggan går. Kalle hjälper Helga upp till sin våning. Går det bra? Ja, tack. Helga sätter sig ner i en soffa i salongen. Belysningen är dämpad. Vill du svära mig att jag stannar? Det var en sak. Stickan var här uppe hos mig och pratade om något gruff i köket. Vet Kalle vad det handlar om? Kalle sätter sig ner och lutar armbågarna mot knäna. Ja, det är några kockar som har tröttnat på Backesätt och sköta köket. De hotar mig att säga upp sig om inte jag tar över. Backe har fått för sig att det är min idé, men det stämmer inte alls. Ligger det någon sanning i det som kockarna säger? Kalle skruvar på sig. Helga skakar försiktigt på huvudet. Tänk att allt elände ska komma på samma gång. Jag kan hantera köksmästaren. Så länge han riktar sin irritation mot mig så kommer det fungera. Men om Hans Erik och de andra kockarna slutar, då blir det svårt att hålla nivån i köket. Jag förstår. Helga ger Kalle en medkännande blick. Tack då. Kalle reser sig och går. Helga lutar sig bakåt mot soffans ryggstöd, medtagen. Tack så mycket. Varsågod. Jag tar det här vanliga. En räksallad till förläggaren. Extra dressing. Ros meddelar beställningen till Maggan som går till köket. En räksallad, extra dressing. Ja, då var förläggare och alla stannar här igen. Räksallad, extra dressing. Räksallad, extra dressing, uppfattat. Sticken ställer sig bredvid Kalle. Ja. Det är mig en gåta hur någon vettig människa frivilligt kan äta en sallad med den där majonnässmörjan. Och vad du kallar den? Dekodressing. Sticken skakar på huvudet och går. Förläggaren verkar i alla fall uppskatta eftersom man äter det varenda gången ni är här. Kalle går till kallskänken och Etel. Han är ovanligt grinig, tycker du inte det? Jo, det är mig han är arg på. Arg på dig? Det är svårt att bli gammal. Framförallt om man själv inte vill inse det. Och snart är det dags för mig att dra mig tillbaka. Etel kan väl inte sluta, hon är bara 25. Nu har du en roll, pojk, du. Jag förstår vad Nina ser i dig. Hur är det med henne? Bra. Hon äter som en häst. Vill bara söta och sura saker. Då blir det en flicka. Kalle ser lurig ut och tar fram en anteckningsbok. Jag har skissat på en ny dessert. Ett skal och maräng. Och så när man skär igenom en sötsur överraskning. Sockerkaka, hallon och citronmos. Surprise till Nina. Lite fånigt kanske. Så där var det en räksallad och extra dressing. Etel ger Kalle salladsfatet och en såsnipa med dressing. Nina ringer ett samtal. Hej Erik. Hur är det? Bra. Jag behöver din hjälp. Jag sa 17. Nina Levander behöver min hjälp. Ja. Låt höra. Det gäller en investering i DK. Vill du att
jag ska investera i er restaurang? Nej, men jag vill. Jag behöver ett lån. Ett tillfälligt lån. Så kökspojken kan inte ta hand om dig? Nina är förlägen. Jag lovar att betala tillbaka precis samma ränta som banken erbjuder. Generar inte, Nina. Eller mig för den delen. Hur mycket behöver du? I matsalen på DK sitter förläggare Wallenstam. En man i 30-årsåldern med stora svarta glasögon och grå kostym. Håret prydligt kammat åt sidan. Kalle iakttar förläggaren genom svängdörrens fönster. Precis när Wallenstam reser sig för att gå går Kalle ut till honom. Ja. Har förläggaren tid ett ögonblick? Ja. Carl Svensson. Todde Wallenstam. Kalle och Todde sätter sig ner. Trevligt att äntligen få träffa Carl. Kalle. Todde. Todde tänder en cigarett med en gaständare i guld. Vad gäller saken? Kalle lägger sin receptbok på bordet. Det här. Min receptbok. Jag tänkte att ni kanske vill ge ut den. Som en kokbok. Todde öppnar boken och bläddrar. Det är en anteckningsbok i A5-format. Vad tror ni? Och var är receptet på räksalladen? Jag måste få veta varför jag äter det 5 gånger i veckan. Räksalladen är enkel. Det är dekodressingen som är hemligheten. Hovmästare Ros går längs en gata med kvicka steg. Han skyndar ner för en stentrappa med en matlåda av plåt i handen. Han ser sig om innan han går in i en port med massiva trädörrar och in i en lägenhet. Det är en lägenhet från 20-talet med medaljongtapeter och persisk matta i vardagsrummet. Ros tar av sig rock och hatt. Gustav. Gustav ligger och sover på en soffa. Så grisigt. Ros städar av bordet framför soffan från cigarettaska. Han plockar undan lite disk som står där medan Gustav trött sätter sig upp. På bordet har Ros ställt matlådan. Varsågod. Du har inte en liten... Whisky. Ros häller upp en whisky till Gustav som han sveper i en klunk. Astrid kom förbi. Hon frågade efter dig och hon är mycket, mycket orolig. Och jag måste säga att det känns fruktansvärt att ljuga för en människa som helt uppenbart lider. Jag ska prata med henne. När? Snart. Jag måste tillbaka till Djurgårdskällan, där har du mat. Bella. Om någon frågar efter mig så säg inte att jag är här. Ros ser menande på Gustav. Om du lovar att kontakta din fru. Jag ska. Ros lägger handen på Gustavs axel. Ja. Sen lämnar han lägenheten. Nina sitter i matsalen på DK och äter. Kalle kommer och sätter sig och lägger ett kuvert på bordet. Nina ser frågande på Kalle och öppnar kuvertet. Var har du fått dem här ifrån? Det där är mitt förskott. Todde Wallenstam ska ge ut min receptbok. Är det sant? Nej men älskling. Nina reser sig och kramar om Kalle. Jag vet att det inte räcker så långt. Men det kommer mer till hösten när boken kommer ut. Nu får du bara skrapa ihop resterande biljoner själv. Nina sätter sig ner och ser ängsligt på Kalle. Jag har redan ordnat fram hälften av pengarna. Så jag hoppas att banken beviljar andra hälften imorgon. Har du redan? Hur? Nina skruvar på sig och Kalle förstår. Hon kommer stå i skuld till honom för resten av vårt liv. Nej, inte du, jag. Hon tar en tugga av maten. Dessutom lånade jag bara pengarna för att få till det där mötet med banken. Ja, men hur känns mina 500 futtiga jämförelse? Nina ger Kalle en ömsint blick. Hemma i Maggans nya lägenhet i Vällingby snurrar en skiva på en grammofonspelare. I köket sitter Angelo och Uno och spelar kort. Maggan kommer hem. Maggan kommer ut i köket. Hej. Maggan. Vad händer här då? Angelo fixar middagen. Det hade du inte behövt. Angelo reser sig upp och ger plats för Maggan att sätta sig ner. Magga, villa. Hon är efter bra? Ja, jättekul.
Tack. Angelo häller upp rödvin i ett glas till Maggan. Minestrone con le verdure. Sen ställer han fram en gryta på bordet. Har du lagat? Ja, lite. Angelo serverar Maggan. Tack. Godaste italienska soppa. Helga och Stickan sitter i Helgas kök och äter middag. Helga petar i sin tallrik med soppa. Är det något fel på maten? Nej, den är god. Jag är bara inte så hungrig. Alltså, jag är inte lik dig. Nej, Gustav är försvunnen. Peter och Nina är osam, så jag svär. De här barnen kommer att ta död på mig en vacker dag. Du kan väl trösta att några pannkakor i alla fall. Jag kan inte sätta i mig allt det här själv. Nej, tack Stig. Det är bra så. Stickan torkar sig om munnen med en tygservett. Ja, du är inte ensam om att ha problem. Kockar som hotar att säga upp sig. Och... Ja, jag har hört det. Stickan spärrar förvånat upp ögonen. Jaså, han har varit här och beklagat sig också. Den där jävla Kalle, efter allt vad jag gjort för honom. Hotar han att putta ut mig från mitt eget kök. Jag kan inte ha en chefskock som går bakom ryggen på mig. Det är förbannat tråkigt, men han måste vara. Helga får något allvarsamt i blicken. Stig. Vad är det där för min? Det ser ut som att det är jag som ska få sparken. Helga snurper på munnen. Du vet hur värdefull du har varit för Djurgårdskällaren under alla dessa år. 37 år, ja. I maj. 37 fantastiska år. Men Kalle, han är framtiden. Och du kan inte avskeda honom bara för att de andra i köket ser upp till honom. Stickan ser chockad ut och reser sig. Om det är så ni vill ha det, så ska inte jag vara den som står i vägen för framtiden, inte. Det enda jag begär nu, det är att du samarbetar med Kalle. Jag vet när festen är slut. Men jag ska inte behöva sparka ut. Jag går själv. Sluta nu, var inte så överdramatisk. Sätt dig ner nu. Då säger vi att jag gör så här. Stickan går. Stig! I DKs matsal släcker hovmästaren Ros ner. Peter kommer. Ros? Jag behöver din hjälp. Jag måste hitta min bror. Ja, det blir samma svar som jag gav hans fru. Jag vet tyvärr inte var han är någonstans. Jag förstår. En bra hovmästare berättar aldrig för fruarna vad deras äkta makare. Men du har hjälpt mig tidigare, jag kommer inte att skvallra. Jag är ledsen, men jag har inte träffat Gustav på länge. Peter tar ett hårt grepp om Ros. Personligen så skiter jag fullständigt i Gustav, men nu är det så att jag har lovat mamma att jag ska hitta hennes son. Antingen hjälper Ros mig eller så kan han se sig förflytta till garderoben. Ros vänder bort blicken. En stund senare kliver han in genom ytterdörren till sin lägenhet. Peter är med. Gustav? Ros söker igenom lägenheten. I det rum där Gustav har sovit står en tallrik med matrester på bordet framför soffan. Jag vet inte var han tagit vägen. Om han kommer tillbaka så meddelar du mig direkt. Visst. Fan också. Kan jag låna din telefon? Naturligtvis. Ute på byrån. I en fåtölj ligger en katt. Peter ser på katten och sen på Ros innan han går ut till hallen för att ringa ett samtal. Han ringer till Helga. Levander? Ja, det är jag. Har du hittat Gustav? Ja, jag är hemma hos Ros. Han sover här natt. Hos Ros? Ja. Ja, men var är han nu då? En spårvagn stannar vid en hållplats och ett ungt par kliver av. Gustav kliver på spårvagnen. Han häver sig upp med hjälp av handtagen som sitter vid sidan av dörren. I ett litet bås sitter en uniformerad konduktör. Gustav lägger fram några mynt och får en biljett i utbyte. Varsågod. Tack. Längs med fönstren står bänkar med vadderade sittdynor för två. Två slitna äldre herrar sitter redan på spårvagnen. Gustav sätter sig vid ett fönster och tittar ut i mörkret. Han tar upp en fickplunta ur rockfickan och dricker. Hans hår hänger ner för ena ögat och han är rödmos i ansiktet. Han lägger ner fickpluntan igen och lutar sig mot väggen med armarna i kors och sluter ögonen. Thank you.
från jobbet. I sängen ligger Nina och sover med täcket över sig. Kalle sätter sig vid sängkanten och släcker lampan på sängbordet innan han kryper ner bredvid Nina. Han känner något blött i sängen. Har du spelat ut med det? Kalle tänder lampan på sängbordet och lyfter upp täcket och möts av en pöl av blod mellan Ninas lår. Nina! Nina! Kalle ruskar om Nina och försöker väcka henne. Han klappar hennes kinder, men hon är okontaktbar. Nina! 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 Nina, vakt! Nina! Nina! Kalle tar Nina till sjukhuset. Helga och Peter kommer till Kalle som befinner sig i väntrummet. Han är rödgråten och skakig. Hur är det med henne? Vet inte. Hon opereras just nu. Kalle är förtvivlad. Jag kunde inte väcka henne. Det var så mycket blod. Jag kunde inte väcka henne. Jag kunde inte... Kom. Helga tar Kalle i sin famn. Så ja. Hon stryker honom tröstande över ryggen. Peter vankar oroligt fram och tillbaka. Det är nersläckt i köket på DK. Stickan står med ytterkläderna på och med hatten i handen. Han går sakta fram till stekbordet i mitten av köket och känner varsamt med handen på. Han för handen till näsan och luktar. Ovanför stekbordet hänger kastruller och pannor i krokar. Tillbaka på sjukhuset. Kalle sitter hos Nina. Hon ligger i en sjuksäng i vitt sjukhuslinne med hög hals. Kalle stryker hennes kind. Jag trodde verkligen att det skulle gå den här gången. Det är inte sant. Det är det finaste jag vet. Jag trodde jag hade förlorat dig. Kalle tar Ninas hand i sin och kysser den. Lova mig att vi försöker igen. Vi ska inte ge upp nu. Vi ger aldrig upp. Jag älskar dig. En manlig läkare kommer in i rummet. Ja, god morgon. Mitt namn är Dr. Levin. Hur känner du sig? Trött. Det är förklarligt med tanke på hur mycket blod för den förlorade. Vad var det som gick fel? Fru Levander, ni har någonting som vi kallar Aschermans syndrom, det vill säga ärrbildningar på livmodern. Vad beror det på? Ja. Att ni blev förlöst med kejsarsnitt, det är naturligtvis en anledning. När kan jag försöka igen? Försöka vad? Att bli gravid. Dr. Levin ser allvarlig ut och tar av sig sina glasögon. Fru Levander, er livmoder orkar inte mer. Ja. Det är min starkaste rekommendation. Att ni inte blir gravid igen. Nina ser uppgiven ut och en tår rinner ner för hennes kind. Kalle tar hennes hand och kysser den flera gånger. Helga är hemma hos sig i salongen. De grå babysockorna som Helga stickat packar hon in i vitt silkespapper och lägger undan i en låda. Vid fönstret står Peter och tittar ut. Har du hört något mer om Gustav? Nej, Rosa, jag har letat på alla tempor och ställen. Ingen har sett honom. Men vi fortsätter ju att leta. Jag ska meddela Astrid. Peter vänder sig bort från fönstret mot Helga.
Har du hört något mer om Nina? Hon förlorade nästan 2 liter blod. Och hade inte Kalle kommit hem, då hade hon förblött. Hon går och sätter sig i soffan. Men läget är stabilt ändå? Ja. Jag har inte hört något sen jag åkte därifrån. Så. Helga stirrar tomt framför sig. Peter sätter sig i en fåtölj mitt emot. Det här... Det är naturligtvis helt oviktigt i sammanhanget, men... Jag kan inte skjuta upp affären med vinter längre. Nej. Peter ser storrökt på Helga. Har jag din tillåtelse att köpa hennes del? Tillsammans med Esther? Ja. Men på ett villkor. Absolut. Vadå? Att Gustav får komma tillbaka till Djurgårdskällan. Det går inte, mamma. Då blir det ingen affär. Helga ser bestämd ut. Peter skruvar på sig i fåtöljen. I vilken funktion? Vad som helst. Hovmästare, barmästare, någonting. Han behöver en fast plats i tillvaron nu. Bara vi hittar honom. Okej. Då säger vi så. Helga ler. I matsalen på DK står Ros vid buffébordet och arrangerar en vas med blommor. Maggan kommer fram. Har hovmästaren tid en stund? Det beror på vad ni tänker fråga. Jo, jag har en vän som skulle vilja börja som smörgåsnisse. Är det en av era vänner från facket? Nej, det är en av de italienska diskarna. Nej. Ros går bestämt till andra sidan bordet. Vadå nej? Jag kan ju inte ha en diskar i matsalen. Det förstår ni väl? Nej, det gör jag inte. Är det för att han är italienare? Påstår Margareta att jag är emot invandrare? Är ni det? Maggan spänner blicken i Ros. Han är duktig, ambitiös och han pratar hyfsad svenska. Allt han behöver är en chans att få visa vad han går för. Var det allt? Då kan man äta och återgå till sina sysslor. Ros går bort till hovmästarpulpeten och tittar i bokningskalendern. Maggan står kvar vid buffébordet och putsar skedar. Hon slänger en blick på Ros. Ja, men ta hit honom då. Så får jag träffa honom. Tack. Men jag lovar inget. Kalle kommer till köket på DK. Han går raka vägen in till Etel i kallskänken. Etel möter honom med en kram. Kära barn, jag är så ledsen. Tack. De går åt sidan. Kalle har glansiga ögon. Hur tar hon det? Inte så bra. Jag har alltid kunnat trösta varandra, men det är annorlunda den här gången. Etel nickar förstående och klappar Kalle ömt på kinden. Hör i backe. Etel ser sig omkring. Jag har nog inte kommit in idag. Kalle går och slänger en blick in på Stickans kontor. Han stannar upp och kliver in när han får syn på Stickans arbetskläder som ligger ihopvikta på skrivbordet. Ovanpå klädhögen ligger en handskriven lapp. Till Kalle står det på. Kalle får återigen tårar i ögonen när han läser lappen. Henriette Winter sitter vid ett skrivbord på sitt mörka kontor. Hon skriver under köpekontrakten för DK. På andra sidan bordet sitter Esther och Peter. De skriver också under kontrakten. De utbyter tomma blickar. När alla kontrakten är underskrivna reser sig Peter och Esther upp och skakar hand med Henriette. Tack. Sen lämnar de kontoret. Henriette sitter kvar vid skrivbordet med en fördömande min. Nina ligger på rygg i sin sjukhussäng och stirrar i taket. Kalle kommer in med en blomsterbukett. Han går fram till sängen. De här är från personalen.
Han lägger buketten på ett bord bredvid sängen. Alla hälsar till dig, speciellt Ethel. Han lutar sig fram och kysser Nina och smeker henne varsamt över kinden. Sen drar han fram en pall och sätter sig. Jag har blivit köksmästare. Äntligen. Ja. Alla i köket firade mig, men den enda jag ville fira med är ju dig. Kalle tar fram en liten kartong med snöre runt. Det är din dessert. Ja. Jag är inte riktigt hungrig just nu. Nej, men du måste ju äta. Här, smaka. Jag vill inte ha. Kalle håller fram pajen han bakat åt Nina men lägger tillbaka den i kartongen. Ester och Peter sitter hemma i sitt vardagsrum. Tänker du på Nina? På Gustav? Som inte ens vet om han lever. Usch, det är fruktansvärt. Det är inte ditt fel. Det vet du. Ja, jag vet. Det är bara det att hon... De kunde ha dött. Peter och Ester håller varann i handen. Ester ser beklämd ut. Usch. Hon skakar på huvudet och vänder bort blicken. Tänk om hon inte kommer tillbaka. Vadå? Ja, men det kanske är bäst för alla. Det här med att ni ska hålla på och bråka om vem som bestämmer, det sliter ju på allihopa. Peter ser frågande ut. Jag måste tillbaka till DK. Han tar en klunk av sin drink han håller i handen. Sen reser han sig och går. Samtidigt är Gustav ute och går i mörkret. Han vinglar fram och när han kommer till en trappa som leder neråt så snavar han till och faller omkull. Han är märkbart berusad. Han blir sittande i trappen. Lite senare kommer Gustav med stadigare steg runt hörnet till DKs baksida. Hans svarta rock är öppen och under bär han en vit skjorta och väst. Han röker en cigarett som han kastar på marken när han passerar två kockar på rast. Gustav går raka vägen in genom bakdörren. Han går genom de långa serveringskorridorerna förbi köket. De han möter ser frågande på honom. Gustav går fram till en samling flaskor som står på golvet i ett hörn. Han tar upp en spritflaska som står på golvet. Vad fan glor ni på? Han ger en av kockarna en ilsken blick. Sen går han genom serveringskorridoren utanför köket med flaskan i handen. Han stannar innanför dörrarna som leder till matsalen och halsar ur flaskan. Sen slår han upp dörren och går ut i matsalen. Gäster sitter och äter vid de dukade borden med vita dukar och blomsterarrangemang. Gustav går fram till hovmästarpulpeten. Lavando, den där tar jag hand om. Gustav, ge mig flaskan nu. Ros tar flaskan och ställer bort den. Så har du ett bord för en person. Vad gör du här? Jag ska äta såklart. Bord 6 är ledigt. Det tar jag. Gustav går raka vägen till bord nummer 6. Han tar av sig sin svarta rock och Ros tar den. Då ska vi se. Då vill jag börja med en SOS. En pilsner, en 6 OP. Därefter en biffstek med extra mycket lök. Vad har du varit? Alla letar efter dig. Ge mig bara min mat nu. Ros går iväg med Gustavs rock över armen. Gustav ser skamset på de andra gästerna som sitter i närheten. Han nickar åt dem som en hälsning. Sen reser han sig och går till buffébordet i mitten av matsalen och börjar plocka på sig mat. Två kypare står en bit bort och ser frågande på Gustav. Peter får syn på Gustav genom svängdörrarnas glas. Han går in i matsalen, raka vägen fram till Gustav. Hej Gustav. Kom här. Ja, nu är jag tar mat här. Ställ inte till mig och se nu Gustav. Följ med mig in på kontoret så kan vi prata istället. Vad ska vi prata om? Följ med nu bara. Ja, så att du kan få gotta dig mitt misslyckande. Ja. Vi varnade dig faktiskt för Strömvall. Ja, jag känner.
Jag hade fel. Och du hade rätt. Jag menar, jävla människan. Hade du... Dämpa dig nu, Gustav. Bra, nu ska jag äta. Kan du dämpa dig, Gustav? Jag vill äta mat! Peter och Rose hjälps åt att leda ut Gustav från matsalen. Några välklädda herrar vid ett av borden vänder sig nyfiket om. Peter följer Gustav hem till sin lägenhet. De kommer in i hallen. Tack, då klarar jag mig själv. Gustav? Astrid kommer ut från ett av rummen. Hon är klädd i en blå, mönstrad sidenkimono. Håret hänger ner över ena axeln i en lös hästsvans. Jag går upp på restaurangen. Tack. Jag menar, tanke på allt som har hänt så. Ni är fortfarande min bror. Jag vill bara be om ursäkt. Han har inte varit sig själv på sistone. Be inte om ursäkt för vad han har gjort. Det är han som ska be dig om ursäkt. Peter nickar mot Astrid och lämnar lägenheten. Astrid står kvar och ser något förvirrad ut. Hon ser Gustav sätta sig i en soffa i vardagsrummet och hälla upp sprit i ett glas. Astrid vänder och går in i rummet där hon kom ifrån och stänger dörren efter sig. Det är en ny dag på DK. Hovmästare Ros kommer ut från omklädningsrummet. Maggan och Angelo kommer in utifrån. Hovmästare Ros? Ros vänder sig om. Surprise. Det här är Angelo. Rose synar Angelo och ser såren i hans ansikte. Vad har hänt? Ragnarsson. Vem har gjort det här med håret? Det har jag. Ja, det förklarar saken. Händerna? Rose inspekterar Angelos händer. Nagelbanden är slitna. Händerna är nariga. Han söker jobb som smörgåsnisse. Vilket är en oerhört betydelsefull position. Man ska verka. Men inte synas. Och om man syns så ska det vara ett städat yttre. Så inte gästerna tappar aptiten. Det kommer att bli en stor utmaning att få styr på det där. Jag får jobb? Det vet vi när jag är klar med det. Ragnarsson är en gris. Vi förflyttar oss hem till Gustav och Astrid. Gustav sover ruset av sig på soffan. Astrid står och ser på honom. Ena väggen är smyckad med tavelramar i guld. Astrid går fram till soffan. Hon tar en vas från bordet och kastar blomvatten till den på Gustav så att han vaknar till. Nu lyssnar du på mig. Du kommer inte hem på flera dagar. Gömmer dig hos vänner utan att höra av dig. Förstår du hur orolig jag har varit för dig? Trim, hur är det? Tyst! Jag vill inte höra dina tomma bortförklaringar. År ut och år in så har jag stått ut med dig och ditt humör. Jag har till och med stått ut med dina små avvikelser. Jura, jag vet nog vad du håller på med på fyllan. Jag dricker lite mycket bland annat. Gustav, jag såg dig på Oskarshov. Med den där mannen. Jag vet att det inte var första gången heller. Jag ska sluta dricka. Jag ska bättra mig, jag lovar. Ja, du lovar mycket. Men vet du vad? Du klarar inte av att ta hand om dig själv. Mindre än familj. Vänta, Astrid, var ska du? Jag ska bort. Gustav rusar efter Astrid ut i hallen. Vi löser det här. Jag är snart på fötter igen. Och då är det slut med spriten. Jag svär. Och du vill då att jag ska tro på? Jag klarar mig inte utan dig. Släpp mig. Gustav håller fast Astrid. Släpp. Han släpper henne. Lämna mig inte. Jag ber. Ett spår av tårar på Astrids ena kind. Hon vänder sig och går sin väg. Gustav brister ut i gråt. Han gömmer sitt ansikte i sin hand. Nej. Vi befinner oss på sjukhuset. Nina ligger i sin sjuksäng på sidan och stirrar tomt framför sig. En sköterska kommer fram till sängen. Hur mår frun idag? En promenad kommer jag frun. Gott så. Sätt dig upp. Att promenera är bra för både kroppen och sinnet, fru. Vill inte, sa jag. Nina rullar över på rygg. Sköterskan sätter sig på sängkanten. Hon blir inte bättre av att ligga still hela dagarna. Så ja. Hon tar tag i Nina och reser henne upp. Nina lägger motsträvigt benen över sängkanten.
Sköterskan ställer fram ett par tofflor och hjälper henne upp. Men Nina krånglar sig ur hennes grepp och går iväg mot dörren. Hej. Så. Hon stannar upp i dörröppningen och vänder sig till sköterskan som gestikulerar med sina händer att Nina ska fortsätta ut. Nina går. Hon kommer ut i en lång ljus korridor med stora fönster på båda sidor. På en bänk sitter en man och en kvinna med sitt nyfödda spädbarn. De ler och ser lyckliga ut. En sköterska kommer med en vagn. Överallt ser Nina kvinnor med sina nyfödda barn. Hon stannar upp och vänder om. Hon springer hela vägen till sitt rum och hon känner tårarna brinna bakom ögonen. Hon brister ut i gråt innan hon hinner in i sitt rum igen. Sköterskan är kvar i rummet. Fru Levander. Nina stannar mitt i rummet. Sköterskan kommer fram. Behärska er. Varför kan inte du bara låta mig vara? Låt mig vara. För att ni inte är den enda här inne som är i sorg. Nina tar sig samman och ser sig om. I en annan säng i rummet ligger en kvinna och stirrar i taket. Sköterskan lägger armen om Ninas axlar och leder henne tillbaka till sängen. Nina har blicken på kvinnan i den andra sängen. Sköterskan sätter sig in till Nina på sängkanten. Kom. Alla är inte lika lyckligt lottade som fru Levander. De har en familj som bryr sig om henne. Och jag förstår att hon just nu bara tänker på vad hon har förlorat. Hon får inte glömma bort vad hon har. Sköterskan reser sig och går. Nina sneglar mot kvinnan i den andra sängen. Hon blir sittande länge på sängkanten med blicken mot fönstret framför sig. För fönstret hänger skira, vita och gula gardiner. En stund senare ringer Nina till sin dotter Kristina från en telefon ute i korridoren. Är bebisen en ängel nu? Ja. Ja, det är den. Pappa sa till mig att jag skulle få åka upp och hälsa på dig, bebisen. Men nu när den inte finns längre, får jag komma ändå? Ja, älskling. Det vill jag hemskt gärna. Lite. Men det känns väldigt mycket bättre när jag får prata med dig. Jag saknar dig så väldigt. När jag kommer ska jag trösta dig. Tack. Det vill jag hemskt gärna. Jag älskar dig mer än något annat. Kalle har kommit och Nina lägger på. Hon kastar sig i famnen på Kalle. Han håller henne hårt och kysser hennes hår. Vi förflyttar oss till matsalen på DK. Angelo kommer ut från köket i vit jacka med silverknappar och en svart fluga runt halsen. Håret är välkammat bakåt och han ser proper ut. Maggan som förbereder dukningen stannar upp och ser gillande på Angelo. Rose likadant. Hon visar honom vad han ska göra. Ta den. Skjutsa skedarna. Både upp och ner till och sen så lägger du in dem en efter en. Och se till också så att kopparna är åt rätt håll. Okej? Okay. Bra. Maggan stryker Angelo över armen och går. På buffébordet står en servis med vita koppar med guldkant och fat. Angelo putsar skedarna och lägger dem på faten. Han slänger en blick på hovmästare Ros som står vid hovmästarpulpeten. Gustav sitter hemma i sin våning. Han sitter på golvet med en glaskaraff med sprit bredvid sig. I handen håller han ett glas. Han sitter i dörröppningen mot vardagsrummet och lutar sig mot dörrposten. Det är Helga som kommer i svart kappa och pälsmössa. Assi, det är inte här. Hon kliver över Gustavs ben och in i vardagsrummet. Hon har rest. Hon behöver vila upp sig. Har hon lämnat mig? Nej. Inte än.
Men om du inte ordnar upp ditt liv nu så kommer hon att göra det. Jag har förlorat allt. Precis allt. Och nu vet jag inte riktigt hur jag ska reda ut det här. Du ska sluta dricka. Och det finns ett ställe där de kan hjälpa dig göra det. Det står en bil ute på gården som ska köra dig dit. Och när de anser att du är redo, då ska du komma hem igen och arbeta. Oskarshov finns inte kvar längre. Det är kronofogden som äger den nu. Ja, vi vet att vi har gjort fel mot dig. Men du ska komma hem till Djurgårdskällaren där du hör hemma, Gustav. Det går inte. Inte efter allt som har hänt med Peter och... Nej. Jo, jo. Det går. Jag klarar inte det. Tvinga mig inte, mamma. Det är inte mitt krav. Det är Astrids. Och vill du träffa din fru igen så gör du som jag säger nu. Gustav är tårögd. Han sväljer och blinkar bort tårarna. Peter och Ester är ute och promenerar. Vad var det du ville visa mig? Får du se? De går ner för en backe med kullersten och stannar utanför Oskarshov. Oskarshov? Mm. Det är exekutiva auktionen nästa vecka. Så vi kan få den till ett väldigt bra pris. Ester skiner upp och vänder sig till Peter med ett stort leende. Jag älskar dig. Vet du det? Peter lutar sig fram och kysser Ester. De slänger båda en blick på Oskarshov innan de traskar vidare. Eftertexter. I rollerna som Astrid, Caroline Söderström. Som Nina, Hedda Stiernstedt. Som Kalle, Charlie Gustafsson. Som Stickan, Peter Dalle. Syntolkning av BTI Studios med manus av Malin Askner och inläst av mig, Anneli Bagavan.